På tredje dagen var det bröllop i Kana i Galileen och Jesu mor var där. Även Jesus och hans lärjungar var bjudna till bröllopet. Men vinet tog slut och Jesu mor sa till honom: "De har inget vin." Jesus svarade henne: "Kvinna, vad har det med mig att göra? Min stund har inte kommit än." Hans mor sa till tjänarna: "Gör vad han säger till er." Nu fanns där 6 stenkrukor, sådana som judarna använder vid sina reningar. De rymde omkring 100 liter var. Jesus sa: "Fyll krukorna med vatten." Och de fyllde dem till bredden. Sen sa han: "Ös nu upp och bär in det till värden." Och de gjorde så. Värden smakade på vattnet som nu hade blivit vin. Han visste inte var det kom ifrån, men tjänarna som hade öst upp vattnet visste det. Värden kallade därför på brudgummen och sa: "Alla sätter fram det goda vinet först och sen det sämre när gästerna börjar bli berusade. Men du har sparat det goda vinet ända till nu." Detta var det första av de tecken som Jesus gjorde. Han gjorde det i Kana i Galileen och uppenbarade sin härlighet. Och hans lärjungar trodde på honom. Vi kan väl stå upp och be tillsammans. Herre, vi tackar dig för ditt ord. Tack för att du vill tala till oss den här stunden. Öppna våra hjärtan. Öppna våra öron, våra ögon, så att vi ser och hör och förstår just det du vill tala till oss var och en idag. Amen. Jesus är än så länge okänd. För bara 3 dagar sedan så pekade Johannes döparen ut honom som Guds lamm. Som kommer till världen för att ta bort världens synd. Andreas hade varit där. Och Johannes, han som skriver. De upplevde det märkliga när Jesus döptes av Johannes i Jordan. Och himlen öppnades över honom. Och de hörde orden: "Detta är min son. Lyssna till honom." Andreas berättade för sin bror Simon Petrus och Johannes för sin bror Jakob. Och Jesus sa till dem: "Kom med och se." De gick till Galileen där Jesus säger till Filippus: "Kom och följ mig." Och Filippus söker upp Natanael och berättar att han har funnit den som profeterna talar om. Och ber honom att komma med och se med egna ögon. Det första som sen händer i Johannes evangeliet är att Jesus tar med sig de här 6 lärjungarna på en släktings bröllop i Kana. Kana är en liten by som ligger 12 kilometer utanför Nasaret, den stad där Jesus hade växt upp. Och Jesu mor var redan där. Hon hjälper till med förberedelserna för festen. Ett judiskt bröllop, det firades i en vecka. Det började ofta på tisdagen, det som var liksom den tredje dagen i veckan. Det som var festdagen. Under bröllopsfesten så spelade vinet en viktig roll. För under själva bröllopsceremonin så skickar man vid flera tillfällen runt en bägare av vin som liksom dracks rituellt för att bekräfta olika delar i ceremonin. Man kan tänka lite grann som liksom, vad vinet har liksom för betydelse för oss när vi firar nattvard. Så att det var mer än bara liksom en festdryck. På Jesu tid så fanns det i princip bara 2 drycker att välja mellan. Vatten som man använde till vardags och vin som användes till fest. Och det var ju inte liksom någon svensk fyllefest det här, liksom när vi tänker oss i modern tid.
utan en fest där vinet symboliserar högtidlighet och glädje med ett vin som inte är så starkt som det som vi har idag. Jesus mor Maria, hon rör sig i bakgrunden och inser plötsligt att en katastrof närmar sig för familjen. Vinet är slut. Det skulle vara en otrolig skam för familjen. Hur kunde de räkna så fel? Tänk dig att du blir bjuden på fest. Du har fått en inbjudan och så när du kommer till festen och ska slå dig ner så finns det ingen plats för dig. Eller det blir dags för maten och du går fram till buffébordet för att ta. Och så är det slut. Och efter en stund så inser du att det kommer inte att komma någon mer mat. Att vinet är slut är inte bara pinsamt för värdarna, att de har planerat dåligt, utan signalerar också att familjen kanske inte är så välbärgad som man har gett intrycket av. I det här judiska bröllopskontraktet mellan liksom familjerna så fanns det många juridiska detaljer som var som kopplade till själva värdskapet för festen. Och att vinet tog slut skulle till och med kunna få rättsliga konsekvenser. Det var alltså inte bara liksom en oerhörd skam i en hederskultur, utan skulle också kunna innebära att bröllopet faktiskt inte skulle gå att genomföras om vin inte fanns till de avslutande bägarna under själva ceremonin. Maria, hon har från första stund varit där och försökt fixa med alla detaljerna inför bröllopet. Hon är en sån där mor som känner ansvar. Hon behöver rädda ansiktet på sina släktingar. Och nu så har hon gjort allt hon kan för att hitta en lösning. Men hon ser bara en enda lösning på problemet. Nämligen ett mirakel. Hon ber en bön till Gud i en hopplös situation. Och plötsligt så ser hon en lösning. Den son som hon har burit och fött. Guds messias som har makten och kraften. Han skulle kunna. Hon har redan hört om dopet i Jordan och hur hans nya vänner kallar honom för rabbi. Om han är Guds lamm så kan han också rädda den här situationen. Om han bara vill. Maria söker upp sin son som blir allt annat än glad över uppdraget. Jesus, de har slut på vin. Och som den värsta tonårssonen så svarar han nonchalant, vad rör det mig? Och kanske är det så att det pågår liksom en andlig kamp runt Jesus i den här stunden. Mellan hans mänskliga, kötsliga natur och den andliga, gudomliga. Han vill inte. Han känner sig inte redo. Han vet att i samma stund som han kliver fram så börjar resan mot korset. Min stund har ännu inte kommit, säger Jesus. 3 år senare så säger han, nu är stunden inne. När de bryter upp från nattvarden i den övre salen för att gå till Getsemane. Men Maria vet att det är dags. Trots Jesus försök att protestera så agerar hon på det profetiska tilltal som hon har fått och ger tjänarna order om att göra precis vad Jesus än ber dem om. Och i det här ögonblicket så förvandlas livet. Inte bara för det här brudparet och brudens familj, utan Jesu identitet förändras. Från att vara Marias son, uppfostrad av Josef från Nazaret, till att Jesus har sin identitet i att vara Guds son som tar bort världens synd. När Jesus här kallar sin mor för kvinna,
Vad rör det mig, kvinna? Så är det inte ett liksom förnedrande, aggressivt tilltal. Utan det är ett uttryck för att nu är deras relation förändrad. Kvinna var liksom ett artigt tilltal som motsvarar snarare frun. Yes, ma'am. Hon är inte längre den mor som han lyder under. Utan från och med nu så är han Guds son och hans lärjungar är hans bröder och systrar. Nu är det inte längre blodsbanden som spelar roll eller hans jordiska plikter. Utan från och med nu så är det trosbanden. Nu är han människosonen, Messias, som endast lyder under den himmelske faderns mandat. Det är klart att det tar emot att kliva in i det här ansvaret. Där står det 6 vattenkrukor som användes vid den judiska reningsceremonin. Det var stora krukor, de rymde omkring 100 liter var. Och Jesus ber dem att fylla upp dem till bredden med vatten. Jag har i alla fall lite svårt att förstå den här vikten av renhet som vi ser i den judiska lagen. Inför ett möte med Herren så var man tvungen att rena sig. Man renade hela kroppen om man hade kommit i kontakt med blod, med död eller med sjukdom. För att komma in i templet var man tvungen att rena sig. Prästerna renade sig inför tjänsten i templet. Så här står det i Andra Mosebok 30. Aron och hans söner ska tvätta sina händer och fötter med vatten. När de går in i uppenbarelsetältet ska de tvätta sig med vatten för att de inte ska dö. Så även när de trädde fram till altaret för att göra tjänst genom att tända eldsoffer åt den evige. Den som var oren fick inte möta Gud och var också utestängd från gemenskapen i folket. 3 Mosebok 14. Den som ska renas ska tvätta sina kläder, raka av sig sitt hår och bada i vatten så att han blir ren. Och får sen gå in i lägret. De här kärlen som stod framme vid bröllopsfesten var krukorna som man tvättade sig med i hemmet. Och som gästerna förmodligen just hade tvättat sina händer och fötter i. Självklart tvättar vi våra händer för att bli av med bakterier och smuts. Så att sjukdom inte får liksom grepp om våran kropp eller smitta andra vid bordet. På Jesu tid så gick man i sandaler och man låg vid bordet. Så det var klart att även fötterna behövde tvättas. Men den här liksom tvättningsritualen, den har också en djupare andlig betydelse. En symbolisk betydelse. Ni minns säkert hur Jesus tvättar Petrus fötter inför påskmåltiden. Och hur Petrus protesterar över att Jesus gör en tjänares jobb. Men Jesus svarar, om inte jag får tvätta dig har du ingen del i mig. Och Petrus säger, tvätta inte bara mina händer och mitt huvud, inte bara mina fötter utan också mina händer och mitt huvud. Vattnet är också något som renar oss andligt, som renar oss från synd. I Hesekiel 36. För jag ska hämta er från folken och samla er från alla länder och föra er till ert land. Jag ska stänka rent vatten på er så att ni blir rena. Jag ska rena er från all er orenhet och från alla era avgudar. Jag ska ge er ett nytt hjärta och låta en ny ande komma in i er. Jag ska ta bort stenhjärtat ur er kropp och ge er ett hjärta av kött. Jag ska låta min ande komma in i er och göra så att ni vandrar efter mina stadgar och håller mina lagar och följer dem. Så ska ni få bo i det land som jag gav era fäder. Och ni ska vara mitt folk och jag ska vara er Gud. Jag ska frälsa er från all er orenhet. Jag ska kalla fram säden och föröka den och inte längre låta er drabbas av svält.
Jag ska föröka trädens frukt och markens gröda för att ni inte mer ska förödmjukas bland folken genom svält. Så de här liksom reningskrukorna har liksom en betydelse på många olika plan för de som är på festen. Tjänarna fyller alltså de här reningskrusen med vatten och så ber Jesus dem att hälla upp åt värden, alltså den som är ceremonimästaren för bröllopet. Och jag kan tänka mig att det bland de här tjänarna förekom en hel del invändningar, kritiska kommentarer bakom kulisserna. Men Marias mandat när hon liksom kommenderade dem gav ingen möjlighet till några invändningar. De gör som Jesus säger trots att de inte kan förstå poängen med det. Så på skakiga ben så häller de upp i serveringskannorna och så går de till mannen som leder festen och förvånas över reaktionerna. Det bästa vin som du någonsin druckit. Varifrån kommer det? Vilken vingård är det som har producerat det här? Varför sparade brudens far det bästa till sist? Då brukar ju många späda ut det dyra vinet med vatten. Ja, inte bara för att det skulle räcka längre utan också för att gästerna inte skulle bli för berusade eftersom fylleri var något skamligt. Här serverar man det bästa i finalen. Och förbluffade så inser tjänarna vilket mirakel som de har sett. Varifrån kom den här mannen? Var han inte snickaren Josefs son? Eller var det så att det redan gick rykten bland gästerna om hur Johannes döparen hade pekat ut honom som Messias? Bubblade redan lärjungarna som, om vad de hittills hade upplevt tillsammans med Jesus under de här 3 dagarna. En sak är klar, att innan den här kvällen var över så visste alla på den här festen att det var Jesus som hade förvandlat vattnet till vin. Och ryktet om vem Jesus var började ta fart. Och det var inget litet mirakel. De hade nu 700 liter av det bästa vinet man kunde tänka sig. Vi kan bara räkna på vad det skulle kosta. Familjen skulle kunna leva länge på det här. Och det är väl Jesus i ett nötskal. När han handlar så gör han det i överflöd. Och jag ska vara ärlig och säga att jag har alltid haft lite svårt för den här texten. Som nykterist så har jag haft lite svårt att förstå poängen i varför Jesus tyckte det var viktigt att förvandla vatten till vin. Att det var så viktigt för honom så att det är det första undret han gör. Men ju mer jag har läst om det här undret så förstår jag att det finns så många bottnar i den här texten. Symboliska och profetiska anspelningar som jag har missat. Jesus, han tar det vardagliga och gör det till någonting extraordinärt. Jesus tar vår smuts och synd och tvättar oss rena. Han tar det med sig på korset och vi får ta emot det i nattvardsvinet. Vi ska snart fira nattvard tillsammans. När Jesus förvandlar reningsvattnet till vin så visar han också att det är han som ger oss tillträde till Herrens närhet. Och att det är på grund av honom som vi är en del i gemenskapen. Vi står inte längre utanför på grund av vår smuts och synd. Utan vi har gemenskap med honom. Vinet, det används i Bibelns texter som en symbol för liv, för välgång och för lycka.
När Johannes berättar om den här händelsen så kallar han det faktiskt inte för ett under, utan för ett tecken. Det här är det första av 7 tecken i Johannes evangeliet. Jesus gör ett mirakel som visar vem han är och vad Guds syfte är med våra liv. Ett tecken som ska hjälpa oss att förstå det som faktiskt inte går att förstås. Detta var det första av de tecken som Jesus gjorde. Han gjorde det i Kana i Galileen och uppenbarade sin härlighet. Och hans lärjungar trodde på honom. Johannes skriver att Gud här uppenbarar sin härlighet. På samma sätt som Herren visar sin härlighet när han drar in i tabernaklet och i templet, så uppenbarar han här sin närvaro genom sin härlighet i Jesus Kristus. Gud tar sin boning i Jesus på jorden. Jag undrar hur atmosfären var på den här festen efter att världen har smakat på vinet. Var det så att fokus skiftades från brudens familj och den pinsamma bröllopsfadäsen till att handla om Jesus? Vem han var, vad han kunde göra och vad han möjligen skulle kunna komma att göra. Han som just har visat att han inte bara ger det allra bästa och så mycket mer än vi någonsin kan förvänta oss. Genom hela Bibeln så står bröllopet som en bild för Guds ingripande i framtiden. Och hur vår nya relation till Gud ska bli när Messias kommer. Israels folk, de såg framför sig den kommande bröllopsfesten som skulle flöda av vin. Och när man vet att de har med sig den bilden innan, då blir det helt plötsligt inte så konstigt att Jesus börjar med ett bröllop där han förvandlar vatten till vin. I första Mosebok 49 så förknippas vinet med bilden av den här härskaren som ska stiga fram från Juda. Spiran ska inte vika från Juda, inte härskarstaven från hans fötter, förrän han som den tillhör kommer och folken lyder honom. Han binder sin ungåsna vid vinstocken, sitt åsneföl vid den ädla rankan. Han tvättar sina kläder i vin, sin mantel i druvors blod. I Nya testamentet så representerar vinet Jesu blod. Våra synder förvandlas till hans blod. Genom hans död så får vinet åter påminna oss om seger, om liv, om välgång och glädje. De här vattenkrukorna, de har i alla tider av kyrkofäderna tolkats som symboler för lagens tvång och bundenhet. Nu förvandlas de till vinets livgivande glädje i händerna på Jesus. Det här bröllopet i Kana, det utgör ett paradigmskifte som jag aldrig tidigare har lagt märke till. Men som Johannes förtydligar genom att detta händer på den tredje dagen. Det har en djup betydelse. Det gamla förbundet, det slöts på den tredje dagen efter att Israels folk hade kommit till Sinai. Då ingick Gud och Israels folk det nya förbundet, eller det gamla förbundet, med stentavlorna.
Jesus visar sin härlighet genom att förvandla vatten till vin på den tredje dagen efter det att han har döpts av Johannes. Och Gud förseglar det nya förbundet genom att låta Jesus uppstå från de döda på den tredje dagen. Bröllopsfesten är tecknet på att den nya tiden är här. Och med detta så börjar Jesus sin tjänst att befria oss. Mose, han börjar befrielsen av Israels folk i det gamla förbundet genom att förvandla vatten till blod. Jesus inleder det nya förbundet genom att förvandla vatten till vin. Vinet står som sagt för liv, för välgång och lycka. Jesus tar bort vår smuts och vår synd och istället så ger han oss liv och glädje. Bruden är Guds folk och världen som så generöst erbjuder vinet är Jesus själv. Han som låter bägaren flöda över. När Jesus tar farväl av sina lärjungar vid den där sista måltiden så säger han, nu ska jag inte dricka av det vinstocken ger förrän jag dricker det nya vinet tillsammans med er i min faders rike. Och Johannes skriver senare om sin syn i Uppenbarelseboken från kapitel 19. Halleluja! Herren vår Gud, den allsmäktige, är nu kung. Låt oss glädjas och jubla och ge honom äran, för lammets bröllop har kommit och hans brud har gjort sig redo. Skinande rent linne har hon fått att klä sig i. Linnet är de heligas rättfärdighet. Och ängeln sa till mig, skriv, saliga är de som är bjudna till lammets bröllopsmåltid. Och dit är du och jag inbjudna. Helt plötsligt så handlar den här bröllopsfesten inte längre om släktingens pinsamma bröllopsförberedelser. Utan om hur Jesus gör entré på scenen och visar på Guds rike. Där är du och jag också inbjudna till att delta i festen. Vi är inbjudna till den stora bröllopsfesten. Ja, så vad tar du med dig ifrån den här texten idag? Jesus bryr sig om vår vardag och våra pinsamma situationer. Jesus har möjlighet att förvandla tunga och hopplösa situationer till något annat. Till något fantastiskt. Och han gör ofta så mycket mer än vad vi ber honom om. Om vi bara gör det Jesus säger till oss, även om vi inte förstår varför, så kommer vi bli överraskade över vad han gör i våra liv. Precis som tjänarna blev. På samma sätt som vinet på bröllopsfesten fick bli en smak av Guds härlighet, så får vi i vinet under nattvarden en smak av Guds härlighet. Och Jesus inbjuder dig till bröllopsfest. Hans rike är här. Han låter sin bägare flöda över när han erbjuder oss liv, välgång och glädje. Visst vill du tacka ja till den festen. Och jag hoppas att du när du idag tar emot bägaren med vin upplever att det är ett nytt vin som han räcker fram till dig. Där din synd och smuts förvandlas till nytt liv. Jag skulle också vilja att du, när du förbereder dig för nattvarden idag,
fundera på vad är det som du önskar skulle förvandlas i ditt liv idag. Jesus, vi tackar dig för att du kom. Vi tackar dig för att du är möjligheternas mästare. Tack för att du är Guds lamm som tar bort världens synder. Att du också är den som tar bort min synd. Och vi ber att du förvandlar vår smuts och orenhet till liv. Tack för det du gjorde på korset. Tack för att priset är betalt. För att ditt blod redan har runnit. Och vi vill ta emot det. Vi ber att du fyller vår bägare med lycka, med välgång, med glädje och liv. Och vi ber att du låter den bägaren flöda över. Och vi ber att du förvandlar det som vi längtar efter att få förvandlat i våra liv. Kom med din heliga ande. Amen.